Det gör Murphy. Ja, inte, inte vackert. Eriksson spelar iväg bollen. För att han inte får ett kort där. Slarvigt av Apoel. Kyller. Edvardsen tittar upp. Lägger över den på Elias Andersson. Mavaktar hittar Eriksson. Eriksson som håller bollen i spel. Betäckande spelare. Rop efter hans. Den där tror jag, den känns väldigt tveksam. Armen får in bollen på kroppen, men det känns som armen skyddar bollen för att åka ut. Väldigt bra period i Djurgården. Radetinac. Och frispark i Djurgårdsfavör där faktiskt. Vi ser situationen. Ja, det var ju faktiskt helt korrekt av domaren, tycker det verkar som där. Ja. Ser man får en helt annan vinkel. Såklart armarna är ju utanför. Men kolla det här inlägget. Att Eriksson slår den här på ett tillslag. Kan man ju fundera däremot. Det är väl en viss misstänkt offside möjligtvis där. Kanske på bortre stolpen. I alla fall från den vinkeln så känns det inte helt solklart. Vi får helt enkelt lita på att domarteamet vet vad de gör. Ja, skylla på en dålig vinkel. Däremot tycker jag att Eriksson ser ganska enkelt ut. Man slår den alltså hårt pressad, bakåtlutad, precis på den ytan vill ha den med vänsterfoten. Det är kvalitetsinlägg. Spelet igång här, kort variant och sen ett avslut på täckande.